Olsson. Tack så mycket. Ja, här kommer de in för första manövern. Det är egentligen en liten rolig historia. Vi såg det Nils förut i SK60. De fanns ju ett team som hette Team 60. Och när man bildade det här för 10 år sedan så... Jag måste säga att det är mäktigt ljud. Motorerna i de där är Boxer 6 och Lycos. Kommer de mötas och göra en tunnelroll över publiken, eller ja, framför publiken blir det. Som ni ser så slutar ju Nilsen uppåt lite och det får få markutgången, så man är inte gärna
ute och kör i gräs och grus och sådana saker, för det är risken att man slår i någonting på propellen och som sagt det är veteranflygplan. Det som är riktigt krusigt med den här, det är ju som ljud på klubbar på helgkylt när det är dåliga hjärnan.